Anders, en del av migrationsöverenskommelsen som Miljöpartiet har arbetat hårt för har gått igenom. Mm. Visst är det så? Kan du berätta lite bara vad det är för... Det är framförallt två punkter som man nu är överens om som finns med i regeringens budget. Och det är dels anhöriginvandring för somalier som har varit omöjlig. Det är så att man saknar papper när man kommer från Somalia i så stor utsträckning. Men även skolgång för papperslösa barn. Som nu kommer med i höstbudgeten, därmed två jättestora vinster för Miljöpartiet i den här överenskommelsen som vi har kämpat för länge nu och som känns väldigt skönt att kunna äntligen presentera och veta att det är i rullningen och kommer att bli verklighet. Men innebär det här att hela liksom, är den överenskommelsen då helt färdig? Eller är det, nej, den pågår fortfarande. Det finns fler frågor där vi jobbar på som vård för papperslösa. Men det känns som att Miljöpartiet har påverkat väldigt mycket i den här frågan. Absolut, och att speciellt om man ser det i en slags internationell jämförelse, andra länder där främlingsfientliga partier tar sig in i riksdagen, där går ju utvecklingen generellt sett åt helt fel håll, att partierna anpassar sig efter det här nya främlingsfientliga partiet för att försöka då mota bort det från inflytandet på det sättet, att själva anpassa sig. I Sverige så gör vi ju tvärtom. När Miljöpartiet då tog initiativ till en uppgörelse med regeringen så gjorde vi att vi sköt utvecklingen åt ett annat håll. Att vi får faktiskt i slutet av den här mandatperioden förhoppningsvis en mycket mer human asylpolitik än innan Sverigedemokraterna kom in i riksdagen. Och det är någonting som vi ska vara väldigt stolta över, att vi har lyckats genomföra den här mandatperioden i opposition.